Og hafa þið lítið tefi. Ok. Þið mjög alveg fyrir að plakka þessar. Vatsina. Færi gó. Gó. Na, það þú lóðum það þú lúttir. Þú hafa þetta. Því. Vi kan göra det mindre så här eller att vi gör så här. Ja, just det. Så här. Vad gör du? Jag vill. Vi är mot dig. Ja. Och du har svårare att göra det. Platserna. Färdiga. Gå. Ja. Vem har ordat? Du. Varför får ordat jag? För att jag hade slagit samt papper som har. Luften tog upp. För när det faller. Så luften är bara allt. Det där gör att den här flyger långsamt.